Ja, det är lite anspänning. Jag har förberett sig och värmt upp lite grann. Så att, så att, han är nog redo. Du har ju koll på Exnevallens laguppställning. Ja, ska vi ta lager nu när musiken tystnade? Ja, men absolut. Så börjar vi med bortalaget då. För de ställer upp med en målvakt som har nummer 1 på ryggen. Hon heter Amanda Jonsson. Sen har vi en backlinje ifrån vänster med nummer 3, Saga Persson. Som mittbackar nummer 7, Frida Bergendahl. Och nummer 9, Emma Jonsson. Och till höger nummer 6, Emilia Johannesson. Och sen har vi ett mittfält och då har Öxnevalla totalt 5 mittfältare kan man väl säga. De kör en 4-1-4-1 uppställning. Men de 5 mittfältarna är från vänster, Tilia Verdelin, nummer 10. Och sen har vi 3 stycken på mitten. Det är nummer 2, Stina Sandahl, nummer 4, Julia Sandahl och nummer 5, Ida Olsson. Och på högerkanten, Sofia Persson, nummer 8. Vi ser, kommer Cornelia Andersson runt på kanten. Kan vi få... Ja, det är tillbaka spel till Stålbom Karlsson som har gjort ett test utanför. Har några Exnevalla spelare framför där, men ja. Ingen hörna. Det har vi sett innan. Ja, ursäkta Lina, fortsätt. Ingen fara. Nej, jag har bara en kvar. Och det är nummer 17 på topp, Felicia Dahlin. Sen har vi några stycken ersättare också. 4 stycken på bänken. Det är Veronica Hedin, Amelia Högberg, Carolina Lyrevall och Emilia Antonsson. Ja, och Elfsborg startar med Lea Viking i mål. Högerback Ellen Larsson, mittbackar Cornelia Lind Kekkisi och Gabriella Udd. Och sen har vi vänsterback Fanny Johansson. 2 defensiva mittfältare med Leanne Nyström och Linda Westberg Karlsson. Höger yttermittfält Thea Skoglund, offensiv mittfältare Matilda Solbom Karlsson. Och vänster Cornelia Andersson och på topp Sara Jardving. Avbytare har vi då i Elfsborg, målvakt Vikander och sen har vi Sara Isaksson, Vilda Johansson, Evelina Brink, Olivia Gurtata, Ebba Johansson och Moa Skoglund då. Tidigare högerbacken nummer 6, där Emilia Johannesson är kvar på plan så att vi spanar fortfarande. Det är fin boll, Fanny Johansson, kommer Cornelia Andersson, Jan Brink snett inåt bakåt och det är öppet mål. Ja, men... Skoglund hinner inte, ja. Sluta aldrig det är spela. Bra väggspel. Kommer Cornelia Andersson igen då fram till Skoglund då? Ja, den skulle hon kanske inte släppt. Går inte komma närmare nu. Nej, men så nära, så nära, så nära. Men det gör de ju ändå bra, Öxnevalla. Går den igenom eller? Ja, hon sökte Andersson som kommer tog en. Stålbom Karlsson spelar till Jardving. Nej, det vill sig verkligen inte. Nej. De har inte ställt in siktet idag, Helsingborgs tjejerna här. Nyström till Udd upp på vänsterkanten då med Fanny Johansson. Vi ser tar. Westberg kommer en bra löpning. Aj. Andersson. Krockar om med skallen. Det lät nästan lite otäckt hör jag genom hörlurarna här. Andersson och Emma Jonsson som springer in i varandra. Ja, ibland önskar man att spelarna kunde få vårt perspektivseende här uppe för att det syns ju så tydligt. Tror du det har funkat? Nej. Nu ska vi se då. Andersson utmanar. Nu har vi... Nu måste väl ändå vara mål. Ja. Ja. Hon håller bollen så länge hon bara kan och lägger den lite lätt. Behöver egentligen inte vara så svårt med avsluten. Har du minut på det målet då? Nej, det har jag inte, men det kan vara 38 eller någonting. Tappat räkningen. 1-0 till Elfsborg i alla fall kan vi konstatera då. Där kom det förlösande målet, nummer 9, Cornelia Andersson. Har man förstått. Nu var det slut på första halvlek. Det blev liksom inget mer. Det känns lite avslaget. Eller vad ska vi, hur ska vi sammanfatta det här? Ja, lite så faktiskt. Lite avslaget. Dominant är väl Öxnevallas målvakt då. Jonsson som har gjort det riktigt, riktigt bra. Ja. Felfri så här. Säker och alltså framförallt placeringssäker. Läser spelet bra och kommer ut och... Som sagt, hon gick ut och försökte göra sig stor vid målet, men Cornelia placerar ju bredvid henne. Det är inte mycket man kan göra. Man kan inte förlänga armar och ben. Liksom. Hon gjorde vad hon kunde. Hon gjorde det jättebra. Det blev målen då. Så är det. Men hon har gjort en fantastisk första halvlek. Men nu är det vätskepaus för oss här. För oss också. Tycker jag. Ja, så att vi tar paus och så syns vi snart inför andra halvlek då. Det gör vi. Tack för stunden. Då är vi tillbaka. Fick vi lite ljud. Vi fick lite kaffe. Och vatten. Och bulle. Och bulle. Eller bullar.
En del åt två. Mm. Ja. Då är du taggad nu. Ja, ja. Får vi se. Och lagen också, hoppas vi. Det har väl skett en hel del byten, tror jag, i Elfsborg. Öxnevalla har i och för sig bytt löpande under hela första halvlek och kommer troligen att göra så i andra också. Men vi kan väl dra bara de nya spelarna som har kommit in i Elfsborg. Det har vi med bollen nu. Nummer 2, Vilda Johansson, som spelar över till nummer 5, Sara Isaksson. Och sen har vi på mittfältet nummer 18, Moa Skoglund, har kommit in. Jag ser också att på topp på nummer 13, Evelina Brink. Och sen strax bakom nummer 20, Ebba Johansson, kommit in. Och här på högerkanten närmast oss ser vi nummer 16, Olivia Gurtata. Övriga spelare är ju kvar då. Målvakt har vi bytt också. Målvakt, förlåt. Rebecca Vikander har kommit in. Lia Viking har gått ut. Bra Larsson flyttar över. Ja, ja. Andersson står ju Andersson där så fint. Andersson har så ju fint. Gatan. Kan hon komma med fart igen då? Ja, det gör hon. Går förbi. Hon tar sig förbi. Ja, där. Det var inte så mycket att säga om. Mönsteranfall. Rätt på mål. Fantastiskt fint förarbete. Där hängde Öxnevalla inte alls med. Ja. Fin boll utav Ellen Larsson som vänder spelet. Cornelia Andersson har en stor gata, kan använda snabbheten och spelar in till Evelina Brink som lägger in i öppet mål. Ja. Skolboksanfall. Se, har vi bra läge på Andersson där då. Mm. Isaksson väljer att spela ut där, ja. Väggspel då, så är du fri. Och väggspelar med Skoglund där, väldigt fint. Ja, ja, självmål. Försök till rensning, men skarvar in den i eget mål. Men hon fick med sig inkastet i alla fall. Det är bra jobbat. Östberg då. Kommer ett avslut här då, eller? Ja, ja, den är så är fin. Det är knappt knähöjd. Full fart. Bra fart på den. Mycket bra. Nere vid stolproten. Ja. Då har vi 4-0 då. Då har vi 4-0. Nej, det är ett stillastående Elfsborg. Det är inte de lätt. Här detaljerna då som är viktiga också, är att man sätter bollen framför sin spelare. Ja. Att man liksom använder ytan, man kan gå framåt och, så man får med sig farten, och spela på rätt fot och så vidare. Mm. Den går in. Oj, ja, har du? Ja. Den var ju inte ens tänkt som ett avslut. Det var ju ett inlägg. Men de kan ju också smyga sig in. Vem var det då? Var det Westberg eller var det? Ja. De kan ta med sig bollen. Brink. Ja. Oj, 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 oj. Det var, ska hon väl få en frispark eller? Det tyckte inte domaren. Han såg inte det. Nu ligger Brink kvar och vrider sig. Hon har riktigt ont. Ja, hon kom ju blindside henne lite där. Inte lätt att se när spelare kommer snett bakifrån. Ja, precis när hon ska slå till bollen så det är lite obalans jättebalans också. Där. Nej. Får den snett i ryggen. Ja. Oh, hon har riktigt ont. Blir det byte tror vi. Nah. Det ska mycket till innan hon vill byta. Men jag ser att det är någon som värmer upp på andra sidan i fall. Det ser bra ut. Ja, hon är uppe på benen igen. Det var skönt. Bra spelat av Andersson som får tillbaka. Åh, så fint spelat där. Andersson Brink. Bra avslut. En riktigt, riktigt duktig målvakt. Ja, Westberg, snygg nedtagning över till Skoglund då. Spelar ner till Isaksson. Cornelia breddar. Viker in, snyggt. Hon tar sig förbi, tår och springer. Ser rätt enkelt ut när Andersson sätter fart. Skoglund en bredsida, så fin. Ja, men det är vackert. Ja, då. Och framspelet. Andersson ligger bakom mycket idag. Ja. Och Skoglund sätter dit en bredsida så snyggt. Perfekt lobb över målvakten. In i bortre. Mm. Den var det lagom fart på. Istället då. Så att, ja, Elfsborgs sjunde hörna i andra halvlek. Det kanske är det sista som händer nu då. Bra slagen. Isaksson. Ja, det är en Öxnevalla spelare som får den foten. Ja, kunde. Jonsson. Där igen. Dåsa. Öxnevallas målvakt. Hon jublar över slutsignalen. Slår ut med armarna och fullständigt faller ihop. Ja, men vilken match hon har gjort då. Vilken match. Det hade ju varit nästan lika många mål till, vågar man påstå, om inte hon hade storspelat som hon har gjort. Matchens lirare i Öxnevalla, det vågar vi påstå. Absolut.
absolut. Det var väl ganska jämnt lag över Elfsborg. Det var ingen som stack ut något. Ja, och Cornelia som vanligt förstås. Hon sticker ju ut. Hon tar ju de här jobbet i löpningarna i 90 minuter. Ja.